Ja, jag vill knyta på till de här förut. Fan vad seg du är. Ja, det gör du. Ja, vänta lite Sara bara. Jag fixar det här. Jag kör utan han. Kolla in rekordet här alltså! Höger! Gå! Det är bra, kör bara! Vänster! Här är bara! Höger! Du hjälper inte! Nej, kom! Nu är här! Höger! Vänster! Okej, jag måste smärta nu! Jag måste smärta! 39,4. Ja! Ja, det är bra. Fan, det blir en grenseger här, Tobbe. Återigen. Fan, det är awesome. Det blir en grenseger. Blev det? Ja, jag tror det var ett par kvar nu, tror jag. Ja, jajamän. Då ska de gärna Ja, Nathalie tar ju det här hur lätt som helst. Är det också från Halmstad, eller? Ja, det är väl jag som är från Halmstad. Jag vet inte vilken mer som är från Halmstad egentligen. Nej, det var ju Lars är ju från, vad heter det, Forsmark. Om du vet var det ligger. Ja. Han är ju därifrån. kärnkraftverk. Ja, precis. Jävla termometer. Eller hur? Nej, alltså jävligt kul. Det känns som att vi har grenseger. De håller på att köra på. Nej, det är bra gjort. Men Nathalie, det är säkert för. Nathalie, Det här är lugnt. Ja, jag tror att Nathalie... låt dig kramas om det här. Kom igen. Jag tror att Nathalie... Det är sista hållet. Hon ångrar. Liksom i det fina laget, liksom i det vinnande laget. Hon bara står här och försöker fixa mig. Jag har inte redan i starten. Titta, är klar? Ni klarar? Gör det, Nathalie. Kör! Kör! Mitch, kom igen nu! Vrid. Jag håller på att lämna, vänta. Håll emot! Höger. Höger. Men så länge vi vann, Nathalie. Ja. Vi lever! Vad tycker du? Jag tycker att fruktansvärt att vi inte har vunnit de andra grejerna. Jag tycker de andra har